välkomna. Idag har vi den 5 december och vi får fortsätta vår läsning av julevangeliet och lyssna till de korta reflektionerna. Sin trolovade som väntade barn. Det är något speciellt med att vänta. Oavsett vad vi väntar på så kräver det ett visst mod. Att fortsätta hoppas, stå ut med ovissheten det ofta är att vänta. Som barn kanske du, liksom jag, väntade och väntade på julafton. Tyckte att december var en evighetslång månad. Julkalendern på TV visade visserligen att 24 december närmade sig. Men ack, så långsamt det gick. Väntan kan se olika ut. Men den har saker gemensamt, tror jag. Hopp, mod och tålamod. Vad skulle du vilja fråga Maria och Josef nu när de väntar barn? Skulle du vilja fråga Maria hur det känns i kroppen och hjärtat att något så oväntat har hänt? Att ett särskilt barn växer inom henne? Eller är det Josef du skulle vilja prata med? Be honom berätta om hur han kunde våga vänta. Våga stå kvar vid Marias sida trots att han visste att de inte är en vanlig familj. Hur han fortsatte att hoppas på framtiden tillsammans med Maria och med barnet. Trots att den blir något annat än att han hade tänkt. Kanske kan Josef och Maria berätta för oss om hur det kan vara att inte vara ensam i sin väntan. Kanske vet de något viktigt om att dela sina tankar med Gud och en eller flera medmänniskor. Kanske är deras uppmaning till oss att fortsätta hoppas trots att framtiden kan kännas oviss. Vi är inte ensamma i vår väntan. Vi är många som väntar tillsammans på ett vaccin, på lugnare tider i vår värld, på ett litet barn som kommer för att visa oss att framtiden är ljus. Så får vi be tillsammans. Gud, du som vill att jag ska finnas, du som vet att jag är jag, du förstår mitt hjärtas längtan och är hos mig natt och dag. Din är jag och all din kärlek får jag varje andetag. Amen. Och så får vi tillsammans läsa välsignelsen. Gud välsignar oss i namn av honom som kommer till vår längtan. Konungen av hoppet, bäraren av Guds kärleks ljus. Amen.